chefen. Vill ha kaffe? Nej. Men alltså jag har funderat över det här att jag ska ge Filippa löneförhöjning. Typ hur mycket då? 200. 200, det är alldeles för mycket. 100. Okej, men kom med här nu. Filippa, jag har tänkt på det där med löneförhöjning. Vi tycker att du förtjänar.